på 25 minuter. Fortgjort pulsträning är ett fantastiskt bra sätt att öka eller bibehålla sin kondition på. I långa och korta intervaller så ökar vi på flåset rejält. Här har du möjlighet att jobba i ditt eget tempo och ut efter dina egna förutsättningar. Så på med skorna, nu kör vi!